Hej och välkommen till Swedish Quality med mig Marcus Johansson som spelar Blueprint Tycoon. Och som ni ser så har vi kommit en bit i det här spelet. Jag har inte lagt upp någon video på det här. Jag ville komma in i spelet och komma igång och så först innan jag börjar. Så nu ska vi skaffa ett kontrakt där som ni ser. Att vi ska producera, sådär mycket. Tror jag det är. Om vi trycker på plus. Men det händer inget då. Okej, nya kontrakt är available. Jag vet inte, nu har jag produced. Complete the mission. Send them to delivery storage and complete the mission. Okej, så jag ska skicka dem dit på något sätt. Jag vet inte hur. Så vi får lista ut det. Jag tror det är så. Så ska de skickas dit, va? Hoppas jag, vilket de borde göra. Eller ska jag klicka här också därifrån och delivery, nej, storage, port där, nej, okej. Upgrade. Nähe. Microchips being produced. Send them to delivery storage and complete the mission. What the delivery storage? New blueprint. Nej. Upgrade. Nej. Hur ska jag göra här? Vi får se. Vi kan kolla om vi kan hitta guld och sånt här. Det finns ingen guld där. Okej, här. Jag kan inte göra en ny blueprint här. Hur gör jag egentligen? Ska jag göra så där? Dra och droppa den dit. Nej, för det går inte. Finns det någon knapp för den? Q. Därifrån och kanske dit. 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 Okej, nej. Finns det ingen jag kan göra? Kryssar vi den också? Gå in hit. Behöver vi såna kanske för att leverera dem. Vi kan inte ha en ny blueprint i det här scenariot. Så vi spolar framtiden, se om de båtarna skickar grejerna. Se om de levereras i den här missionen. Vilket jag hoppas. Nej, det verkar inte göra det här. Jag typ gör en new route härifrån. Och så dit. Dit, dit, dit. Nej. Inget dit kan jag göra. Delivery. Delivery. Nej, hej. Därifrån kan jag inte göra. Storage kanske. Så. Vad ska jag sätta dit? Microchip. Så new route. Sen tar jag new route där och dit. Nej. Dit. Och så tar jag microchips. New route. Så, nu borde det gå, va? Om jag spolar upp tiden. Och den levererar sakerna dit. Borde det funka nu kanske? Vad ska jag? Now you have microchips being produced. Send them to the delivery store and complete the mission. Har du microchips? Nej. Det har du inte.
Har du microchips? Nej, har du? Nu har jag varit, hamnar de? Du har inga microchips alls. Därifrån dit. Fortet dit så. Microchips. Funkar det så? Nu är jag. Dit. Dit. Microchips. Så. Åh, det är så jag gör. Okej. Okej. Så det var så jag skulle göra från början. Det visste inte jag. Så det är därför det tog sån tid innan. Det fattade inte jag. Okej. Nu borde de levereras dit, va? Yes, de håller på att leverera, ser det ut som. Kommer det in några här? Ja, det har kommit in 4 stycken. Vart tas ni? Ni tas in hit, sen tas ni dit, va? Jag kan spola framtiden också, kan vi se. Nej, vi får ta dit dem därifrån. Dit. Out från storage och diet. Nej, från dit. Nej. Därifrån. Men vad fan. Dit och dit. Dit kanske. Bort så. Så har vi microchips. New route. Det är så jag ska. Kanske. De går ju in hit först och sen in dit. Då borde det gå. Det har kommit in 2 stycken nu. Chips där. Microchips. Varför producerar ni nu? Vänta, jag ska sätta ut housing här. Där och där. Då borde ni producera. Ni går till den båten. Den båten. Edit route. Då, dum. Boom. New route. Dit. Och dit. Dit. Och main. Nej, det går till den. Nej. Dit går det. Och så ska du ha den. Okej. Okay. Ni ska tillbaka med det. Mission complete, awesome job. Now how to hire workers. Okej. Okay. Nu är vi i nästa del av det här. This is a real deal, okej. Okay. Oh, flera öar. Nice. Så, hur ska vi göra? Ska vi börja med housing? Vi behöver göra arbetare. Så jag tänkte att vi sätter arbetarna här. Så. Sådär. Drar vi en väg. Härifrån. Och dit. Sen hit. Så. Så. Tycker jag. Sen behöver du ju ha en väg. Här. Så. Du behöver inte ha en väg därifrån. Nej. Fort. Du behöver ha en väg. Ja. Du har en väg från dig. Sådär. Sådär. Och så. Gör vi mer arbetare. För vi behöver verkligen arbeta här. Så. Nu kan jag göra så här. Jag placerar i där. Nej, roterar jag här. Eller så gör jag så här. Sätter jag väg härifrån. Och hit.
så gör jag väl så. Så. För det behövs bra med vägar. Trä, industri behöver vi. Det är bättre på denna. Men vi har ingen zon diet. Vi behöver såklart, så behöver vi garbage. There's no contract for milk. Oh, här kan vara sopor. Men låt mig sätta ut dem. Så ska vi göra route. Vi har ingen storage. Varje stad behöver ju en storage. Sådär. Därifrån. Också dit. Kan jag... Nej, jag har ingen väg där. Supply drop. Oh. Ja, just det. Vi behöver grönsaker och sånt också. För det växer bäst där. Och så måste vi göra så här. Route dit. Route dit. Vi behöver market. Här kan vi ha iron. Till exempel så. Och så kan vi ha... Ja, meat. Vänta. Vi behöver... Vart är det? Marketplace. Det kan vi ju sätta... Här kanske. Eller så sätter vi där. Det ser ut som det bästa stället för det. Så kan det här vara en väg så. Och så bom så. Från porten där. Så gör vi så där. Och så behöver vi synka dem där. Diet. För att affären ska få mat också. Kan vi göra så. Kan vi göra så. Vad är det där? Okej. Okay. Jag har satt ut såna. Iron ore. Finns bäst där. Oj, vi glömde. Dra en route till storage här. För det måste vi ha. Och så kan... Construction behöver vi trä. Vart är trä? Har vi inte trägrejer? Wood. Gör så här. Okej. Okay. Tar vi dig dit. Tar dig dit. Kan dra det till storage också. Dit också dit. Också diet kan vi göra, nej det kan vi inte. Confirm. Och så kan vi dra en snabb väg så. Snabb väg så. Oh, det här spelet är faktiskt roligt. Och vi har ingen labben. Det tänkte jag inte ens på. Det här ser ut att vara perfekt. Vi är på A1 också. Drar vi en väg ner dit. En väg dit. Drar vi en väg dit. Och så kan vi dra en väg så. Och så en väg så. Tycker jag. Det ser ut som en bra idé. Labb, det behöver synkas med järn. Inte för en marketplace. Has no path. Har de visst? Oj, det har de inte. Oopsie. My bad. Alla måste ha väg. Det tänkte jag inte på. Kan vi göra en shortcut där för dem? Måste vi dra så
Ölt kan vi dra dit. Nej, det kunde vi inte. Järn kan vi dra hit, va? Nej. Research kan vi... vi behöver såna. Här kan vi sätta två såna. Med väger och allt. Sådär. Och så får de gå till labbet, va? Så, så, nej. Vi skulle gå till storage. Okej. Det fanns så. Ni har det redan. Ni har inte det så. Och så ni behöver det fullt så. Så ni börjar arbeta liksom. För ni måste kunna arbeta. Japp. Nu verkar jag ha fullt igång. Jag kan inte dra dig dit. Kan inte dra dig dit heller. Lite research. Oh. Sand. Där. Så. Brukning. Okej, grab. Då. Eller kort. Så. Start. Så vi gör en ny blueprint här. Vi går härifrån. Grab den. Grab. Och den grabbar vi. Och så går vi till den. Grab. Och så går vi till den. Grab. Och så går vi till den. Grab. Och så save. Som också ska dra kart. Som också är missing. Delete action. Aha, kanske. Då gör jag en ny blueprint. Så tar vi dig. Där. Nej. Drop. Grab. Det här var svårt. Vi behöver gå dit. Wait, wait, wait. Nej, drop. Grab. Nej, nu gjorde jag fel. Jag vet hur jag ska göra, men det är lite svårt. Wait, wait, grab. Sen går vi hit. Wait, wait, grab. Sen går vi hit. Wait, wait, grab. Sen går vi hit. Och grab. Och det funkar. Save. Some words are missing. Så. Och drop. Så, start, save. Resume. Fullt blueprint så. Nu kommer de få in grejer där, tror jag. Hit research. Kan vi göra sånt där senare? Building då. De behöver... Vänta, de har ju ingen väg till trä och sånt. Så. Nu borde allting funka som det ska egentligen. Så gör vi så. Nu borde ni kunna producera, tycker jag. Och så här. Nej, det funkar inte.
så här. Has no input route. Så. Nu borde det funka, va? Vadå ingen input route? Det har du väl visst det? Så tar vi guld och sånt. Det blir sånt new route, tror jag. Jag tror det blir så. Unpaid workers. Oj, vi behöver mer pengar. Men det blir det här för den här episoden. Så syns vi i nästa. Glöm inte prenumerera bara. Och likea. Om ni prenumererar så gör det. Kommentera så syns vi i nästa video.